Ninja, Jonas Kilskorpen här bakom kameran. Jag befinner mig i Anrika Tullit Arena. Jag tycker man hör julmusik. Kolla här! Experten! Sitter här och myser. Ja, fan, är det julmusik som gäller eller? Ja, och det är just därför vi filmar lite då. Hej, jag är här. Vad är det som händer efter jul? Vi sänker ner lite. Länskuppen, ja, den omtalade. Och som sagt, ja, Christian, vår eminenta webmaster of universe, la ju upp vilka lag som hade anslutit sig till årets kupp. Vad har experterna att säga? Ska vi kanske ta fjolårsfinalen? Ja, den glömmer vi inte så lätt. Har vi de lagarna med? Ja, det är klart att vi har en vinnare där som alltid är med given där, och det var väl Monster som vann, om jag inte minns helt. De gjorde det. Ja, men Värmskog har inte lirat någon Kilskorpen år. Är de med i länsgruppen? Kul. Då har vi två lag. Vi har två sidor. Vi hoppar upp här. Grupp 1 här. Vi kollar hur det ser ut här. Här ser det ut. Grupp 1 här, ja, det är morgonpasset också, inte i P3, det är faktiskt i Fageråshallen. Värmskog, grupp 1, 8-13. Monster kliver in grupp 2, 13-18, där det är som du säger 5-timmars grupp då. Vi har en liten nyhet och presenterar också antal lag. Ja, Värmlandskartan är ju stor, eller hur? Ja, om vi snabbt ska dra vilka de andra 10 lagarna är, så... Ja, vi kittar upp lite här. Kul. Aha. Äntligen ett Arvika-lag. De har nästan lyst med sin frånvaro. Ja. Har du någon koll på KV-huset? Vi får se. Arvika, 70 000 invånare, är det inte det? De har nog något starkt att komma med. I kommun kanske, 70 000 i kommun. Ja. Bedros. Vad är det, en stad eller en by eller vad är det? Fan, har du? Just det, där uppe, ja. Kul. Ja, ni är välkomna, jätteroligt. Ja, men det är... Ja. Ja, de är en klassiker i det här länsgruppsgrejen här, så... Ja, kul. Nej, Hartford. Ja, också ett klassiskt gäng. Värld och Company där uppe, de drar ihop, vi vet aldrig vart vi riktigt har dem, de brukar vara starka i gruppen. Så. Ja. Trevligt. Fagerås, ja. Ja, det är, ja. De brukar kryddas rejält gällande Fagerås. Ja, kul. Saga, representationslag, Tia Skrävan, ja. Karlstad, Stolthet. Ja, det är första till. Ja, just det. Just det. Det är bra här i SM-kvalet. Ja. Fattas. Jag tror det, va? Ja, det gjorde de. Lite oso där. Ungtupparna. Har jag räknat rätt så har vi ett lag kvar, eller? Karls hjältar, vad... Ja, fan,
täckt in hela länet. Och ni som undrar vad det är som har låter i bakgrunden, så har vi ju Lillfarten också att dribba med en boll och grejer. Så vi tänkte så här, han har ingen kort på hur vi tänker att det här är. Tidigare dag så var det 10 bollar. Vi får inte kolla, vi gör så här. Se vad som står på dem. Ja, mycket bollar på dem. Stanna. Där. Och så kör vi till publiken här. David, äran är din. Vi ser inte vad som står på bollarna. Vi lägger sig här för att vi har någon kraft här. Jag bara bomba här. Höj lite nu. Ja, sådär. Du får gärna byta mål om du vill. Ja, de får gå och hämta den. Jag får bara vara 5 bollar i varje mål. Bra. Vad hård den är sådär. Tror du sköt igenom genom målet där, va? Vi har den. Ja, dra in någon ännu. Kom här. Nu sprider han som en virveldagsbarn här. Nytt anfall. Perfekt. Stolp ut. Ja, de måste... Vadå. Anfall. Det blir lite mycket här nu. Här. Danska måste bli. Den var där. Danska var där. Vi har den. Den var stolp för den, va? Vad är det? Den vet jag från här. Så här. Vi tar bort den här. Titta om den här. Och det är 3 gått på vänster där. Ja. Jag har 3 i den högra och 2 i mitten här. 6-4. Visst. Den har träffat inte. Ja då, den går om. Den går om. Det blir rörigt det här. Vad är... Jobbigt upplägg. Eller det är 2 kvar. Svarten, du är expert. Det är 2 kvar. 1 kvar. Ja, det har han satt den. Jag kör han på. Kika på något som är här. Här. Åh, Jesus, vilket jobb. Vi kollar vad han har skött i här. Ja, det
också. Ja, det är fan fort. Vilken vi tog höger mål, då blir det grupp nummer 2, va? Grupp 2, höger mål. Vad har vi på första bollen? Carl Fjeltan. Har vi den?